al bajar. Pero Lorenzo, si esta es su mamá, fíjate, yo le como empujamos, uno es que le empujamos, yo le empujamos al buen ya la tadura. Vamos a subir un buitado. Nae, nae, eso vale, entonces, yo soy el otro que le pego a. Fue el vile un pego a. Putar las telas, no te quiero ver nada. Pero yo, vile, de ahí le voy a probar. Det her er mine hjemtrakter, men så ser jeg det her jeg tilbringer mine første år i de her kvarteret, egentlig Klemestorget. Så Klemestorget er min lekeplats, kan man si, med fontainer vi plasker i. Jeg minns vi kaller oss for Råttorna i Lund et tag, og helt typen Stadsbiblioteket. Ikke for å lese bøker, utan for å spåne på tjejer. Jag tyckte att ja, det var också ett bra ställe till, till att fick för mig att stöta på Paula. Så Paula nu fick jag höra sig, fan jävla Marenko Kurtovic, jag spår någon skvallra. Men nej, det var inte han, det var Mikael Olsson. Vem fan var det? Jag kommer inte ihåg det. Eller Glenn. Glenn Dahlgren, han mobbar mest. Han var en liten mobbare. Men han var en rolig mobbare. Det var aldrig så farligt, det var klassiker. Här var vi Lindebergska. Jag gick inte an i skolan och där lekte jag också när jag var liten. Många nu är det för gubbe som står och håller upp en kamera, jag pratar om sig själv. Så jag har inte insett att jag är gubbe från nu. Frågan är bara hur fan man ska hantera den nya kännedomen och den faktan. Fan, jag tänkte gå förbi Tredsgatan, men det blir inte av nu, men det kommer säkert på nästa film. Jag har knappt någon. Jag har många foton därifrån, men inga kvar, för att alla mina foton är borta. Tyvärr. Ja, det är någon som tog dem. Som allt annat. Fan, alltså det är skrämmande vad jag har slösat i mina dagar egentligen. Det har jag. Men jag har på andra sidan kanske haft det. Rätt kul också ibland. Hysteriskt kul. Hysterikul. Hysterifestat. Jag ska gå på min första fest. I övermorgon. Sen mamma dog, tror jag. Men det är första riktiga fest i alla fall. Med Michelle. Jag försökte. Jag har frågat alla mina vänner om de ville vara med. Och det var bara en som ville med. Och det var Michelle. Men. Det blir nog en rolig fest, jag älskar techno som skiter och resten. Och det ska bli skönt att bara få stå där och kicka loss, som man säger. Och här har vi Lunds A-lags nya samlingsplatser, där A-lag och A-lag, funda och alkisar blandat. Ja. Så jag har bäst att sluta filma.